Hallå ja, det är Radvan. Tjena tjena, Emil här. Fredrik. Vi har precis vaknat, käkat frukost och lite sånt. Vi ska snart iväg och träna. Sen skulle vi spela match mot Kyrgyzstans landslag. Ja, med Horsens bortaste. Så det lär bli kul. Igår så var vi på Antalya, eller Antalya centrum. Det var väl helt okej, det var inget märkvärdigt. Handlar du mot? Ja. Handlar du mot? Jag har bara lite läsk, lite smycken och sånt. Det var inte så. Sen senare kväll vet jag inte vad vi ska göra. Käka middag. Ta det lugnt. Kanske ta en turkisk bar idag igen. Varför inte? Greback, vad tycker du om det turkiska vadet? Jag har inte varit. Han har inte gjort det. Så jag får väl gå dit. Om vädret då? Det är väl helt okej. Jag är inte nöjd idag, men igår var det helt okej. Man fick ju en liten bränna igår som sagt. Men man får ju hoppas på att komma tillbaka. Sol. Vad tror ni om landslaget vi ska möta idag då? Lika på pisk. Jag vet faktiskt inte. De rankades på 148 plats på världsrankningen. Så det var ju 20 platser från Kazakstan. Vi kollade det igår. Så det är inte så dåligt. Och Kazakstan är ju Sverige nu. Greback, kan jag få en kommentar och Emil om inkilning med mera? Sköter ni era uppdrag? Ja, det beror bara på som sagt, men... Ja, jag har gjort alla min. Har du hållit mot oss? Jag är klar med det. Ja, vi tackar för rum 2206.